Kolla, kolla den här dörren, jag ska bara se att det inte är någon här. Nej, det är ett par byxor. Jag trodde det var en kille, men det var ett par byxor. Det misstaget har jag gjort många gånger. Aj! Fuck! Är det bara dem eller några andra? Jag vet inte. Nej, han fick mig. Fan är han? Jag såg han ligger bakom, han ligger kullen. Precis bakom, han ligger precis nedanför kullen. Om han, ja, nej, det är två stycken. Okej. Okay. Och vi är mitt i en red zone. Ja, jag vet, och där uppe är det någon också. Ja, okay. Där, jag ser den, jag ser den. Ja, jag kryper bakom dig. Nu tog någon annan honom. Men nu kommer red sist. Där kanske han sprängdes, hörru. Ja, Polarian died. Han fick en bomb i huvudet, han här borta. Han är död. Vilken jävla tur vi har då. Ja, men det hoppas vi att vi inte får en bomb i huvudet. Ja. Nu har det ju sprängts här, så jag hoppas att det inte sprängs på två gånger ställen. Åh, nu är den borta. Oh, wow. Undrar om hans polare lever. Titta, här ligger deras lådor. Ja, ska vi... Är båda döda? Ja. Nej, fy fan. Vilken jävla röta. Bil. Eller en moppe. Har du en bug? Ja, jag fick honom. Ja, jag fick träff på han. Vad sa du? Fick och... Yes. Han är död? Ja. Ah, polan stannade. Vi dödar kompisen och tar hans buggy. Nej. Nej. Plan failed. Kom då din motherfucker, nu är jag redo. Ingenting. Först bara, jag är redo motherfucker, sen bara kommer två skott. Han ser ju mig när han går upp för trappan i och för sig, i sin kamera. Där är han! Nej! Jag måste ladda om! Ett skott med shotgun, sen var man... Adjös! Snipp, snapp, snut. Jag var tjockan slut. Jag vill hinna spela idag. Och jag vet ju att det är fredag, så att du kanske inte har tid ikväll. Och om du bara har tid på morgonen så om jag vet att om jag inte hade ställt klockan då hade jag ju vaknat vid typ så här 10:30. Och då skulle vi inte hinna spela. Alltså det där är såna där dikter som skrivs i födelsedagskort till människor. Ja. Så grattis födelsedagen. Tackar! Jag älskar när man står och tittar på får och bara åh, och vissa står där och verkligen är så här mäh. Ja. Och så kommer någon och bara mäh. Ja precis, just den där ja. Okej, okay, är du med? Jag är med. Tre. Ring. Två. Jaha. Nej, jag är va? Machete. Såg en blixt. Och där kom oj, oss. Oj, där. Då är den långt bort, vet du. Här är det ju öppna landskap. Kan man ju säga. Trivs du bäst där? Ja. Helst om det är bra att det är nära havet, för där vill jag bo. Här var dörren öppen. Oj då. Har du varit här? Nej. Han står där, han står i dörröppningen. Han står i dörröppningen. Jag fick träffa han. Nu kommer han bli stannad. Ja. Gud vad han bara springer fram och tillbaka. Jag tror han sprang upp för trappan. Nej, han är där i dörren. Han springer, han vet inte vad vi är. Är han fortfarande i dörröppningen? Här är han. Nu var han död. Men han downade, så hans polare är ju någonstans. Ja. Då är frågan var. Hans polare är där uppe, han är där uppe. Jag tog han sitter honom. Precis ovanför trappen. Han är död. Snyggt! Ah, gött! Oh, jag höll andan hela vägen. Spana efter fordon och folk. De två F-en. Mm. F på förpackningen, förkortning på banan. F på vår müsli stod för friskhet hela dagen. Exakt. Vi har det bra. Vi är här bak i bilen. Och vill ej vara med om någon krock. Men man vet ju aldrig när du kör. Där är två personer uppe på kullen. Ja. Där ja. Här? Ja, de är där uppe på kullen. Vänta, vänta! Ja, jag ser dem. Eller jag hör dem. Jag hör dig. Ja. Jag fick ingen de fick ingen träff på mig. Nej, de fick träff på mig.
Och jävlar, det är fortfarande folk som skjuter. Oj, oj, oj! In! Oj, jävlar! Akta dig! Shit, Maj-Britt! Ser du inte var de är? Alltså, de där andra två stod ju uppe på kullen där vid motorcykeln. Men det kändes som att det var några som också sköt bakifrån på oss. Ja, jag tror att det var från två håll. Jag är övertygad om det. Ja, titta! Jag kan faktiskt skjuta dem här. Bråkar de? Ja, det gör de. Jag tog han! Snyggt! Headshot! Om du tittar upp, då sätter jag en kula i det, det vet du va? Usch, vi är innan på cirkeln. Det kommer ju bli någonstans där uppåt alltså. Ja. Hade vi lyckats ta oss till hela huset där nere hade det varit bra, men det var ju omöjligt. Vi hade nog blivit dödade om vi inte hade vänt där. Ja, det tror jag också. Nu kommer väggen, ska vi se vart den nya hamnar. Nu är det ju tyst alltså. Ja, väldigt. Alla bara väntar. Ja, fy fan vad vi hade velat sitta där nu. Och de ligger ju och mår där uppe på kullen, för de är ju innanför cirkeln. Ja. Åh, där borta är två också. Fuck. Det är två borta till höger. Det är två borta till höger. Där, ja. Jag fick träff på en. Och nu kommer blåa väggen. Ja, jag är inne. Ah! Där stod han och väntade. Shit, Maj-Britt. Ovanför där. Nej, han fick mig. Där är de. Nej, jag dog. Fan. Han stod med shotgun. Men åtta. Ja, oj, kommer vi rulla. Att vara söta med lika som bär, vad är det att ha? Lite annorlunda, inget fel att vara, fast man är av en annan sort. Varför ska man kasta bort? Lite trasiga och knasiga är vårt trasboxgäng.